Jag ska springa Kia Fjällmarathon 45K i augusti för att det har varit en dröm väldigt länge. Det här är liksom ett lopp som har varit utanför zonen i vad jag trodde att jag kunde springa. Tjusningen är att göra något som man kanske inte riktigt tror att man kan, men man överkommer det själv. Man har ju väldigt höga krav på sig själv och man känner sig jättenöjd efteråt. Okej. Va? Okej, redo? Ja. Nu kör vi! Kör vi. Träningsförberedelserna inför Kia Fjällmarathon 45K har ju varit väldigt mycket såklart långpass, men även en hel del backträning. En hel del 1000 höjdmeterspass. Så jag har liksom fått in det, ett tag körde jag en gång i veckan, men jag har fått in 6-7 specifika pass med bara så här 1000 höjdmeter per pass. Men det som är roligt att träna med sin sambo är ju att man får umgås och att man gör det tillsammans. Då känns det inte lika jobbigt. Man har ju kul på vägen och ja, man får spendera tid med den man gillar. Har man sitt mål, varför man gör det, så är det så mycket lättare att faktiskt få de där passen gjorda än att man liksom bara springer där och vet inte riktigt varför. Då är det ganska lätt att man bryter och går hem, för att det kan vara jättetråkigt och jättejobbigt, men det är väldigt mycket mental inställning också. Bästa backen klar. Vad gör vi nu? Dit. Kom. Jag har hört att du är lite rädd för backar. Ja, speciellt nerför. De är ju lite läskiga. Kia Fjällmarathon är ju inte bara uppför, det är ju också utför. Och där är jag lite som så här Agda 80 som får panik och bara allt låser sig. Och tycker att det är svårt. Jaha Fanny, då ska vi öva lite backe. Ja. Mitt första tips till dig, det är liksom att det handlar om att slappna av när man springer. Spänner du dig, då blir det så här. Och så kommer du tar dig ju ner utan problem. Men du kommer ju vara så trött i benen när du kommer ner. Så när nästa backe kommer så är du helt slut. Och då har du liksom 40 km kvar det här loppet. Så nu tänker vi bara ska bara köra backen en gång så får vi se hur det ser ut. Jag har ju inte sett springa ut för. Vi kör lite lugnt och fint. Okej, så nu ska jag springa nerför? Ja, och du behöver inte springa hela vägen ner. Men bara så jag kan titta lite grann hur det ser ut. Det räcker så! Så nu ska vi bara testa. Vi börjar med bara att vi försöker falla lite fram. Och istället för att ta sådana ministeg så tar vi lite längre steg. Om man upplever att herregud, nu går det för fort, jag tappar kontrollen, jag har ingen koll på vad som händer. Ja, men då får man ju bromsa in lite grann och trippa till lite så att man får tillbaka kontrollen. Det är ju inte VM för de flesta, utan man gör ju för att det är kul. Och då kan man bara bromsa in lite grann, sen börja på. Men det som är farligt med att man bromsar hela tiden, det är just att du blir så trött. Sen tänker jag med armarna nu. Ja. Var inte rädd för att använda dem, veva på. Du är lite stel. Ja. Ja, men det här med att slappna av i nedförsbacke gjorde ju Karin väldigt så här naturligt och enkelt, medan jag blir lite mer stel. Jag tycker att det är lite så här spänt så. Men hon gav mig ändå lite så här tips och slappna av lite. Det kändes bättre när jag gjorde det. Så vi vevar på lite grann. Nu kör vi. Kolla, perfekt, 35. Cykling och fjällmaraton. Tycker jag är en riktigt bra kombo. Ja, det gör det. Ja. Men du, det märkte vi förra året. Jajamän. Du hade ju cykeltränat ganska mycket innan. Ja. Och jag har ingenting. Och ändå var du som en raket uppför. Jag tror att cykel och löpning passar väldigt bra ihop.
Framförallt så ska man försöka kombinera de här långa passen på cykel och så försöka närma sig det i löpning i låg takt liksom. Man ligger och maler ganska många timmar mer på cykel än vad man springer. Absolut. Så det är bra mängdträning. Verkligen. Samtidigt som det är väldigt liten skaderisk. Verkligen. Jag tänker att man har nytta av att få mycket tid på benen. Och det hjälper till i löpningen också. Och cykla mycket. När man tar ett steg i backen när det är sand och grus så åker man ju liksom ner. Man glider ner, så man tar ett steg och så glider man ju ner lika långt. Så att det blir otroligt jobbigt och påfrestande för både lår får jobba men även väldigt mycket, man får ju använda liksom händer och liksom dra sig upp nästan. Och så blir det väldigt mycket flås också. Och samtidigt pannben, så man får ju jobba hela kroppen verkligen. Alltså det här känns i låren. Oj! Oj! Skidbacke kan slänga sig i väggen. Det här är det nya. Sandtag. Jag tycker att det är väldigt viktigt med just liksom omväxling och variation i träningen. Både för att jag tycker att träningen blir så mycket roligare. Och sen så för att kroppen ska utvecklas så behöver man ju också variera. Så att man inte vänjer sig vid exakt samma runda i samma tempo varje dag. Ja, men det här passet idag tycker jag är, när man väl tar sig till liksom platsen när man ska springa så får man ju ett väldigt effektivt pass för att man blir ju så trött i benen direkt liksom. Så det här känner man inte i benen i skidbacken. Och väldigt annorlunda mot andra pass. Det är få pass som ger den liksom tröttheten direkt men också den så här lekfullheten när man springer ner för. Så ett så här annorlunda lekfullt asjobbigt kul pass. Så man glider ner så här. Alltså det är ju ett steg upp, ett steg ner. Sen kan man ta tag i de här om man vill. Men man får hitta sådana som inte går av utan man ska hålla i dem. Ja, jag tycker att det ska bli väldigt kul med Kia fjällmaraton. Jag har nu liksom börjat få in mer höjdmeter varje vecka på träningspass. Så mycket, 1000 höjdmeter minst i veckan på ett pass. Bara för att vänja benen och kroppen vid upp och ner i backen. Det känns bra. Det ska bli kul. Det händer ju någonting när man känner att bilen börjar rulla upp och man känner att så här, det börjar bli lite fjällmiljö. Då känner man liksom ett lugn. Det är inte som när man börjar närma sig tullarna i Stockholm och man känner stressen. Här är det ett lugn som man börjar känna. Och så är det ju bara miljön är ju så himla härlig att se. Det blir liksom ett lugn i kroppen. Hej och välkomna till vårt event. Vi ska springa och umgås lite och prata lite löpning. Ja, vi höll ju ett familjeevent här i Ottsjö. För vi tycker det är jätteroligt och jättekul att vi inspirerar så många unga som vill komma och träna med oss och som blir inspirerade av att börja med olika sporter och sådär. Det är kul att springa och när jag såg det här på deras sociala medier så tyckte jag att det var kul att vara med. Snacka lite löpteknik och att man ska satsa mer på att det ska vara roligt att träna och inte att det ska vara någon prestige i det eller man ska jaga tider, utan man ska försöka ha så roligt som möjligt och träna det som är roligt och kul. Du ska stanna där vid skylten. Nu känner vi att det blir lite flåsigare. Här går det ju uppför. Det är ganska mycket uppför hela sista vägen, sista biten. Det som är bra att tänka på är att sänka steget så man tar kortare steg. Höja blicken så att man verkligen tittar uppåt dit man ska så man inte hamnar liksom ihopsjunken och bara tittar på sina fötter. Utan sträcka på sig lite, fokus uppåt. Känns det jättejobbigt så är det bara att gå. Bra jobbat allihopa! Grymma ni är! Jättebra jobbat! Ja, det är några som är sugna på att köra ett varv till. Det får man absolut göra om man vill.
Kanske lite fika och så sen ett varv till. När jag ska springa lopp så vill jag ju se till att jag har ätit en ordentlig frukost. Jag brukar alltid ta juice, banan, jag brukar få i mig lite ägg så jag får i proteiner. Jag brukar försöka få i mig yoghurt, bär, müsli. Ja, men så att det blir ganska liksom allsidigt ändå. Men inte något så här superspexat utan ganska basic men ändå allsidigt så att jag får i mig ordentligt. Jag ska springa Kia fjällmaraton 45K för att det har varit en dröm väldigt länge. Eller det här är liksom ett lopp som har varit utanför liksom zonen i vad jag trodde att jag kunde springa. Nu var det för tempo på loppet. 16 minuters tempo. Alltså det här är så jobbigt. Jag kan inte ens beskriva. Jag trodde jag var bra uppför att glömma. Jag är ju alltid nervös innan lopp. Det spelar ju liksom ingen roll vad det är för lopp så är jag alltid nervös. All träning är ju gjord och nu är det inte så mycket mer man kan göra förutom att bara faktiskt försöka ha kul och njuta. Jag har haft lite problem med ryggen de senaste månaderna så att jag försöker vara lite snäll mot ryggen och inte ha så långa löpdistanser nu. Så jag har bestämt mig för att inte köra 45K utan jag kommer köra vertikalen istället. Jag känner ju liksom att när jag och Patrik är i lopp tillsammans så har jag ju honom som trygghet med mig under loppet. Så då blir det ju att man är inte lika ensam. Nu känner jag mig så här, hallå, ensam. Men så är det ju för typ alla, alltid på lopp. På swimrunlopp är det väldigt unikt när man hänger ihop hela tiden och man får dela upplevelsen tillsammans, det är väl det. Där ska du skriva någonting. Så ska vi skriva en ledkod. Jag vet att det kommer vara smärtsamt och det kommer göra ont och man kommer få kämpa psykiskt liksom, med det mentala. Ut och värma lite nu innan start. Det är lite tråkigt att vi inte får springa hela vägen. Men jag vet ju att vi kommer få springa den första biten, den tuffaste biten. I år händer det något som vi inte hade räknat med. Vi får korta ner banan till halva. Skistar kör inte kabin ikväll på grund av hård vind på toppen. Peak Performance Vertical K Sprint då. Det blir ändå 500 höjdmeter på 2 distanskilometer. Så den är ju väldigt aggressiv. 2 minuter till start. Det är bara mosa. Alltså det här är så jobbigt. Jag kan inte ens beskriva. Kom igen Patrik. Sju resor värre än vad jag förväntat mig. Nej. Det här är 10 gånger värre än vad jag trodde. Jag trodde inte det skulle vara så jobbigt. Min sambo Fanny har ju sagt till mig att det är jättejobbigt. Men jag hade inte riktigt fattat att det skulle vara så här jobbigt. Alltså det började ju ganska hårt upp för backen där. Sen blev det ju stopp i första skogen efter några 100 meter.
har varit lite kö. Men sen så släppte det på. Men jag fick fan gå nästan hela vägen. Det var helt magiskt. Fan. Då får ni börja ställa upp er. 1 minut och 15 sekunder kvar. Det här loppet har jag tänkt på länge och för 6 år sedan stod jag och hejade på de som sprang 45an och tyckte att de var galna och tänkte de var helt tokiga. Nu ska jag bara njuta av att faktiskt stå på startlinjen till ett lopp som jag aldrig trodde att jag skulle stå på liksom, eller starta i. Börja uppåt. Men jag tänkte uppförsbacka först. Nu går jag springa lite igen. Hur mycket backar man tränar hemma så är det ju sjukt jobbigt på lopp. Kolla, där kan man gå. Lite swimrun nästan. Det var så sjukt stenigt och blött. Så det var typ 50 personer som sprang om mig. Det var verkligen jättemycket stenar och blött. Men jag bara tänkte så här, ta det lugnt. Brant uppför, lugnt. Sen var det ganska chill löpning, bara så här upp och ner och så. Sen kom ju det där med bara massa stenar och jag bara, nej. Ska vi nu då? Ja. Ska vi dit? Det känns bra. Jag skriver mina ledord här. Ta det lugnt och smärta är inte samma sak som lidande. Man kan välja om det är jobbigt. Det kommer att göra ont. Man kan välja om det är jobbigt. Tror du kan fylla det med vatten? Ja. Skönt att vara halvvägs igen. Lite ledigt, men det bara kör. Det var superfint verkligen. Alltså, den biten på banan var så värd att lägga till. Transportsträckan dit var mindre värd, men väl där var den verkligen alltså så himla hög. Hej! Oj, jag har lite vatten. Så, tack. Upp för Renfjället så kändes det ju faktiskt att så här, helvete, varför jag inte tränat mer bivackträning. Alltså, men så var det väl för alla. Men sen släppte det där uppe. Och nerför var det väldigt härligt. Alltså den stigen var väldigt nice. Och den stigen var inte massa stenar och skit. Den var bara mysig. Oskar har ju sagt att man ska ha lätta fötter. Lätta steg. Försök tänka på det. Lätta steg. Men ja, ser du vad det är? Tänk så här. Händer något vid 3 timmar alltså, då känns det som att kroppen fattar vad den ska göra och bara trycker på mosa-knappen. Vissa trycker på gå-knappen, vissa trycker på mosa. Faktiskt en väldigt bra känsla efter 3 timmar. 3:37 klockan nu. Skönt med backe på slutet, nu har man målet. Jag gjorde en rockman, trilla 500 meter till mål. Gjorde jag då med. Nu var det inte illa, men jag blev lite smutsig.
inte hur mycket kvar. Mål. Det känns otroligt bra. Det känns väldigt kul. Jag har liksom kommit till mål. Drömmen blev sann. Jag trodde faktiskt aldrig att min kropp skulle klara av att springa Kia fjällmaraton 45K. Men jag har jobbat hårt för det här och lagt ner väldigt mycket träning under många år. Jag älskar utmaningar och den här känslan man får när man har klarat av dem, den är helt obeskrivlig. Det var kul med vertikalen i år, men nästa år hoppas jag verkligen att jag kan vara med på hela 45K. Jag är så stolt över mig själv och nu känns det som att jag kan klara typ allting.